Rögle hade chansen att knipa med sig poäng mot AIK med ett sargat självförtroende på hemmais. Men då var man tvungen att själva bryta sin negativa trend på 7 raka matcher med förlust. Och man skulle få precis den där starten som ett bortalag kan önska sig. Man tar ledningen efter 4,5 minut in i första när Ted Brithén snappar upp returen på Viktor Panelid Borgskott. Men i hemmalaget så fanns ett nyförvärv som skulle visa upp sig från sin bästa sida för hemmafansen för första gången. Och här kommer Christian Huselius. Huselius, han gör mål direkt! Han gör mål direkt i hemmadebuten! Har ni sett? Christian Huselius, en superstjärna är presenterad. 1-1 AIK, 8-10, första perioden. En period som också slutar lika trots flertalet bra AIK-lägen. Men hemmalaget skulle springa ifrån seriens statistiskt sett sämsta bortalag under andra. Christian Huselius med matchens andra mål, vackert framspelad av Brock Little och Oskar Sten. AIK-pressen var enorm, vilket ledde till flertalet Rögle-utvisningar. Och AIK var inte sena att utnyttja detta. Jonas Livings femte för säsongen, assisterad av Esa Pirnäs och Fredrik Ynning. Rögles försvarsspel föll ihop totalt och Niklas Jensen hade både en ramträff. Och senare i samma spelsekvens en 4-1-puck i mål. Men Jensen och AIK fick nöja sig med en tvåmålsledning inför tredje. Nej, vi måste få igång vårt passningsspel på ett bättre sätt framförallt. Vi måste snabba till puck, snabba till position och kunna hjälpa varandra på ett bättre sätt så att vi får lite bättre flyt i spelet. Vi har varit alldeles för mossiga i våra beslut tycker jag. Sega i allt och för mycket tvåa på pucken. Så att där behöver vi lyfta upp allting. Ja, det var ett på nytt för ett Rögle som vi fick se i andra. Och man skulle verkligen ta chansen när man fick spela 5-3 i över en minut. Daniel Sundell hittar luckan bakom Larsson knappt 3 minuter in i tredje. Man fortsätter att trumma på. Och så det här läget för Altonen. Och titta på returen, 3-3. Mike Gulden, 2 byten, 2 mål. Vi pratade lite om det, så fort kan det gå i ishockey. Men glädjen skulle bli högst kortvarig när AIKs andra nyförvärv presenterar sig själv för hovet. Chris Beach med det viktiga ledningsmålet blott 26 sekunder efter Rögles fenomenala start. Rögle satsar allt på ett kort på slutet, men AIK och Daniel Larsson stod emot. Och Rögle dryger ut sin förlustsvit till 8 matcher och förblir förankrade i botten av tabellen.